Ja, nu har vi kommit upp mitt uppe i ett katt. Jädrar vad katter det kryllar av dem. Det är som råttor nästan. Stora feta råttor med svansar. Titta, titt, de är överallt. Vad ska vi göra? Fattar inte, kolla. Hur har det blivit så här? Hur har det blivit så här? Katter överallt. De kommer in till och med i butikerna. Vilken sanitär olägenhet. Herregud. Här kommer det igen. Nu ska han in. De är fet rackare. Ändrar vad tjock han var. Han är gravid förstås. Ja, ut med dem. Ja. Mycket katter. Shit alltså. Obehagligt. Om man är rädd för katter, då är det inte det här en stad man ska vara i. Ja, vi går vidare till vårt frukostställe. Konstigt att det finns så mycket duvor här. Nej, det gör ju inte det. Där har vi svaret.